Hej, hjärtligt välkomna till en ny YouTube-video med mig, Fredrik Stenberg. Och idag så ska vi, eftersom det börjar bli lite så här Pride, det är lite skit i kö, så vi måste ju faktiskt celebrate this. Alltså, det var alldeles nyss Pride i Norrköping. Det var fett nice, det var fett mycket människor, det var fett kul. Och jag gjorde en liten Pride-inspirerad makeup och jag ska göra någonting. Alltså, det var här jag hade tänkt att göra innan, men sen så bara hann jag inte riktigt till med tiden. För det jag tänkte att göra, det är läppar som hänger med efter så här Pride-flaggas färger i glitter. Och jag tror det är fett nice. Jag har sett andra människor och göra det också, men alltså jag känner såhär, alltså jag tänkte göra det, men det köpte jag från IB som skulle sitta fasta vid ögonen och typ såhär klistras på, men de bara fuck you och vill inte funka, så man bara bye på dig, så jag vill inte ha det, men jag kände jag har lite glow, jag har lite cuteness och jag är fin, det ser mamma i alla fall, det är det viktigaste. Men häng med, så nu ska vi göra våra läppar fina av glitter. Vi kommer börja med att ta en liten läppglans, inte vilket märke det ifrån, men den är köpt på IB i alla fall. Förhoppningsvis är den inte djurtestad, men vi kommer ta den på läpparna och ut. Och det här gör jag för att glitter ska ha någonting att fästa i. För har du ingenting att fästa i så kommer det bara ramla av. Och nu, alltså ni måste ha väldigt såhär glansigt och kladdigt läppglans som det här verkligen är. Så att det är verkligen bra. För då sitter det verkligen fast. Sedan så tar man sin lilla borste och sin lilla glitter. Som ni ser så ska det skina lite såhär fint och glatt och bara symbolisera att man är lycklig och härlig precis som man är. Och sen dubbi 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 dubbi. Och färg nummer två på Pride-flaggan är ju... Och färg nummer två på flaggan, det är orange. Alltså det är jätteduktigt. Alltså har man en så här att sinne för mängd och längd och så är det jättepositivt för det här. Alltså jag har ju inte det, så att jag kör ju bara. Förhoppningsvis kommer alla färger få plats med det där vi märker se. Och nästa färg på flaggan är ju gul. So let's take some jello on me. Och just nu så ser det ut som lite som crap och så. Och kom ihåg, alltså svälj inte glitter. Så jag vet inte om det är bra att det är glitter, men jag tänker så här. Ät inte glitter. Kissa lite glitter, vad gör det om 100 år, men alltså... Ät inte med vilja, jag tror inte det är bra. Nästa färg är i fall grön och let's make my lips some green. Och jag har väldigt stor kära rekommendation att inte göra detta när man precis har städat rummet eller så, för då kommer det bli kaos. Och så kan ni se det färdiga resultatet, alltså jag tycker man så här skiner och glowar, alltså det vart inte riktigt helt hjälpt, alltså alla färger fick inte lika mycket plats. Men alltså vad gör det här om 100 år, alltså allting kan inte bli perfekt som man gör, men this is the final look i alla fall. Och så här ser det ut på lite längre avstånd, så. If you're gonna snatch some ass on Pride, look like me, 'cause I know how to snatch some ass! Hoppas ni gillade denna video, tryck tummen upp annars, eller prenumerera eller se på någon annan video, eller försvinn bara om ni inte gillade den. Lämna ingen hat i kommentarer för att bli ärlig klick. Puss och kram, vi syns i nästa video, puss puss!